Kan du förklara den lite mer djupare så att de som inte förstår det här med distansen? Ta boxning. Boxning är distansen. Här. Boxning är jabb. Axel till axel. Jag kan nå din axel, du når min axel. Det är, ta ett halvsteg ut. Det är ungefär boxning. Man ligger... Karaten tar... Karaten, kickbox, den formen av kickboxen och karaten är ju kanske 30 cm till. Vi tar alltså... Vi har en människa mellan oss till och med. Mm. Den distansen. Det innebär att så fort du rör emot mig så kan jag hinner reagera med. Och i och med tekniken är långa, då kan jag hinna plocka upp det med de konstiga sparkarna och ena med andra. Så det är en helt annan form av fighting, är du med? Det är en, tänk fäktning. Det är liknande med fäktningdistans. Och mycket av karaten är ju taget från fäktning. Mycket av stegen är tagna från fäktning och sånt. Så det är fäktningdistans. Vilken distans är i sådana fall den optimala för MMA? Det är ju fäktningdistansen. Men du måste kunna, du har ju tre distanser. Mm. Du har ju, låt oss kalla det fäktningsdistans. Mm. Sen har du mellandistans där vi båda två kan rulla. Båda två kan träffa varandra med alla slag, med krokar, med uppercuts. Sen har vi distansen vid clinch. Och där kan vi också slå knä och så vidare. Så vi har tre distanser i princip vi pratar om. Och de är experter på den långa distansen. Ja. Oftast tar Robbie Lawler och Hendrix är experter på mellandistansen. Mm. Är du med? Ja. Där är de som starkaste. De kan få in sina krokar, rulla in, komma med overhands, kunna dyka och så vidare. Är man oftast duktig på en eller? Vad sa du? Är man oftast duktig på en? En del kan ju flowa för både och liksom. Ta Machida. Machida är inte bra på inne. Det har vi sett. Mm. Han är jättebra på distansen, men så fort han kommer in här och fallen tank tar sig ut så blir han fast lite grann där. Där har han ingen bra boxning. Men skulle du sätta upp Machida med en bra boxare och få den, då har han en perfekt fighter. Mm. Rent stående i varje fall. Har du några exempel på någon som är riktigt duktig på åtminstone två eller alla? Conor är ju det. Conor kör ju båda distanserna. Han ligger jättebra långt. När han kommer nära så han använder ju en karate-distans, mycket karateteknik på distans. Mm. När han kommer nära så använder sig mycket av klassisk vanlig europeisk boxning egentligen. Ja. Rätt upprätt, mycket huvudrörelse. Ja. Så han är ju faktiskt bra på båda distanserna. Jättebra på det. Och det är det som gör honom svår också, för då är han ju farlig i alla distanser. Är du med? Mm. Så att... Intressant det där. Så det är skillnaden. Så han har inga chans i sjukvården.